Och nu lite bilder från Klippans första privata triathlonlopp som avgjordes under lördags förmiddagen. 45 atleter startade med 400 meter simning i bassängen i Ljungbyhed. Därefter tog sig deltagarna på cykel till Klippan och man avslutade med 5 km löpning med målgång i Stadsparken i Klippan. Den gjorde Ellen Ryberg från Malmö och Klippansonen Miro Sepcianski som också varit med och arrangerat tävlingen.